Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Idag är det dags att göra en gammal goding, eller vi ska besöka en gammal goding, eller vad man ska säga. För 2 år sedan, ganska precis, i slutet på januari vill jag minnas att det var 2022, då tog jag helt nya framhjulsdrivna Volvo XC40 Recharge helhjäl ner till Circle K Mölndal för att testa på både långresa och hur bilen var. Och det spännande med det var att det var första gången som jag faktiskt gjorde en riktig långresa, både själv och på kanalen. Så nu när jag har 2024 års modell från Volvo så är det ju dags att besöka Circle K Mölndal igen, tänker jag, och se, har det blivit bättre, har det blivit sämre? För den videon är jobbig att titta på. Jag fastnade typ 2 timmar i Jönköping för att jag inte kan ladda, och jag står och laddar vid en AC-laddare, och det är allmänt dåligt skulle jag säga. Det är en jobbig video att titta på idag när man ser den och när man vet det jag vet idag och inte då. Men sen dess så har ju som sagt både bilen förbättrats och jag förbättrats, och kan vi slå de här 16 timmarna som det tog mig att åka från Upplands Väsby ner till Mölndal, Göteborg och sen upp till Upplands Väsby igen. Jag tror faktiskt att vi kan göra det även om vi åker från Uppsala den här gången. Hallå, hallå, Kristoffer från Guiden med Elbil här. Idag står jag här med Volvo XC40 Recharge P6. Det är fulla namnet på den där, ja. Det var inte lätt att säga. Nya XC40 Recharge. Det här är den bakhjulsdrivna versionen, för det är en av nyheterna. Att motorn nu sitter i bak och att det inte är någon motor här i fram om man inte har den fyrhjulsdrivna versionen. Men det har inte jag här, jag har den bakhjulsdrivna. Den har en motoreffekt på 185 kW eller 252 häst. Vilket är liksom fullt rimligt, tänker jag. Det pinnar fortfarande på bra, gör 0-100 på så här 7 sekunder eller någonting. Batteriet är också nytt, det blir blivit större. Nu är det 82 kWh, varav 79 kWh är netto som vi faktiskt kan använda alltså. Och ni kan ju tänka er, en motor, ett stort batteri, här borde man ju kunna komma långt. Ja, det tror jag nog att man kan göra. Nu är det ju formen på XC40 som är lite problematisk för Volvo, och det kan de ju inte göra så mycket åt nu när bilen väl är släppt så här. Men 565 km VLTP blandad körning. Det får man väl ändå anse är okej för en kompakt SUV av den här modellen, tycker jag. Och det enda som egentligen kan hindra oss från att komma, eller ja, det finns ganska mycket som kan hindra oss från att komma så långt idag eftersom väder, vind och allt möjligt. Men det blåser lite grann, det är 3 grader i luften och det är väldigt blött på marken för att snön håller på att smälta. Så att det kommer ju vara ett orosmoment, men någonting jag vill visa här. Det här är inte året runt däck, man har friktionsdäck. Volvo kom ju på att det här med året runt däck är kanske inte så smart på vintern. Men, och jag vet att de säger att man rekommenderar vinterdäck på vintern, men det gjorde man inte i början. Den här första XC40 som jag körde, den hade recharge-däck. Min egen XC40 som jag hade ett par månader senare där, hade också recharge-däck. Det var inte ett ljud om att man skulle ha vinterdäck på vintern. Det kom när folk började kritisera de där året runt däcken. Så att nu har man tagit sitt förnuft till fånga. En annan nyhet som kom nu med 2024 är att om du har det stora batteriet, det finns ett litet också, men det är det stora man ska ha, och det tycker Volvo också, för det blir dyrare att ha det lilla batteriet. Jag vet inte om de har några extra erbjudanden på det stora batteriet med tillverkaren eller någonting. Men har man det stora batteriet till, så kan man ladda upp till 205 kW DC-laddning. Det får du ha en 11 kW AC-laddning, men 205 kW DC-laddning. Det måste ju betyda att den här är jättebra på långresa. Och vi kör ju med Google Automotive. Vilket bara har blivit så mycket bättre under de här 2 åren som jag har varit utan det. Och åkt massa andra bilar, det märks ju. För jag gick in i Google Maps igår för att planera min rutt, brukar jag alltid göra. Och där så stod det, ja men vill du skicka till din kopplade bil? Ja, det vill jag göra. Och så XC40, ja, skicka till bilen. Ja, gjorde jag det direkt via Google Maps. Jag har ju inte tillgång till Volvo-appen här, men från Google Maps-appen så kunde jag göra det. Och sen när jag satte mig i bilen så bara, ha, du vill åka hit till Circle K Mölndal? Skicka, eller åk det nu, eller vad det står. Vad gjorde det? Jag planerade en landning klart, så att rutten är redan planerad. Allt, det är liksom gjort. Det är så här det ska vara när man kör elbil. Planera? Nej, jag behöver inte planera, för det gör bilen åt mig. Ska vi se hur den har planerat då? Det är dags att åka. Och som sagt, rutten är redan planerad och vi ska komma fram någonstans med 17%. Kan jag se rutten? Ruttöversikt. Vi ska till
Vi ska ladda i Mariestad första gången. Då ska vi komma fram dit med 17% och sen så ska vi vara framme. Det ska ta oss 5 timmar och 21 minuter att åka 46 mil. 100% i batteriet. Det är väl bara att åka. Jag har redan trippen. Den återställde jag när jag lämnade garaget hemma. Med 100% av batteriet. Just för att det är ju dit jag kommer åka sen. Så att då får man verkligen hemifrån mig, ner till Mölndal och sen hem till mig igen. Och så tar vi en titt på siffrorna sen när jag har åkt hela rutten. Det är sånt där som jag brukar göra. Men nu lämnar vi alltså Uppsala och enligt bilen ska jag kunna åka 35 mil. Vi får väl se om det. Och den här rutten som jag åker nu, det åker över Örebro, Mariestad och så vidare. Det är den rutten man brukar åka när man åker till Göteborg härifrån Uppsala. Och det var även den rutten som jag åkte när jag åkte med XC40 första gången för 2 år sedan, fast då från Upplands Väsby. E18, det går ju att gå på E18 ganska lätt från Upplands Väsby, så då gjorde jag det där. Och nu kommer jag få åka ner till Enköping innan jag sen går på E18, men sen så kommer det vara ungefär samma väg. Jag inser ju att jag redan har misslyckats med att efterfölja min tidigare video. Jag sa ju att jag fastnade typ 2 timmar i Jönköping. Men jag kan ju inte fastna 2 timmar i Jönköping om jag åker över Örebro. Så att... Och då började jag minnas tillbaka lite här och insåg att nej, men ner till Göteborg, då åkte jag ju faktiskt E4an genom Stockholm och Jönköping och så vidare. Och sen åkte jag hem den här vägen. Nu har jag ju vänt på det. För jag tänkte att jag skulle åka E4an hem sen. Så att, ja, nej, men redan misslyckats. Ja, så kan det gå. Så där, då har vi lämnat Stockholmsområdet och Södertälje och hela den biten. Så nu är det bara E4 rakt fram. Någonting jag märker är att man har inte jobbat så mycket med att förbättra bullernivån i bilen. Vi har fortfarande ganska mycket vägljud. Och nu är det blött väglag, det hjälper ju inte till. Men det är en ljudlig bil, Volvo XC40. Det har det alltid varit och det kommer det nog alltid att vara. Vi har fortfarande olika däckdimensioner fram och bak. Även om vi har vinterdäck. Det är Nokian Hakkapeliitta R5 som Volvo har slängt på den här bilen. Vi har 255, 40, 20 i bak. Och sen i fram så har vi 235, 45, 20. Så att det gäller att hålla lite koll på. Och det kommer ju också betyda att det blir lite dyrare när man ska köpa nya däck till Volvo XC40 Recharge. Men det ser ganska snyggt ut med 255 i bak. Om man tycker om sånt. Vilket jag gör. Jag gillar de här 20 tummarna som står på den här bilen. Jag tycker de är riktigt snygga. Jag tycker inte alls 19 tummarna är så snygga. Men det blir ju lite sämre förbrukning. Och hur mycket sämre förbrukning det blir och räckvidd och sådana grejer, det vet jag inte. Volvo har inte berättat hur mycket sämre räckvidd man får av de 20 tummarna. Min gissning är att de här 565 kilometrarna VLTP, det är med 19 tummare på och inte 20. En stor nyhet med den här nya motorn som vi har i baken är ju att den ska vara mer energieffektiv. Och det är en av anledningarna till att den ska komma längre och så vidare. Idag är det ju som sagt väldigt blött ute och det har tidvis varit liksom sjö på vägen, vilket ju är jättedåligt. Och just nu så har vi 61% kvar i batteriet. Har en räckvidd på, eller estimerad räckvidd på 200 km. Och vi har 165 km kvar. Jag har hållit lite koll på det här, liksom hur långt det är kvar och hur långt vi estimerar ska komma och så vidare. Och det har sjunkit, det mellanrummet. Om vi tar en titt här, så från början så skulle vi komma fram med 17% i Mariestad. Nu ska vi komma fram med 12%. Och frågan är om den kommer hinna sjunka så pass mycket att vi kommer behöva ladda någon annanstans än Mariestad. Just för att bilen hade förväntat sig en lägre förbrukning. Men vad är förbrukningen då? Ja, vi skulle kunna ta en titt här och konstatera att förbrukningen ligger på 24,6 kWh per 100 km. Efter 1 timme och 46 minuters körning, vi har åkt 12 mil.
12,2 mil exakt nu. Jag tror som sagt inte att bilen hade räknat med den typen av förbrukning. Det har ju varit framförallt motorväg. Jag har precis kört förbi det här motorvägsbygget utanför Västerås där man har legat 70-80. Men annars har det varit mest motorväg, och det är ju delvis 120 en bit därefter mellan Enköping och Västerås också. Och jag håller ju alltid skyltad hastighet liksom, om det inte är så att väglaget inte tillåter det. Men just för att man måste ha någon form av referens. Jag vet att det är många som brukar säga det, att ja, men sakta in bara så kommer du längre. Absolut, visst gör jag det. Men då är det någonting som du får ta ansvar. Alla vill ju inte göra det. Så att då får man ju liksom, tycker man åka fortare än skyltad hastighet, ja men då får man räkna med kortare avstånd och högre förbrukning. Är man okej med att sänka hastigheten, ja men då kan man se lite lägre förbrukning och komma lite längre kanske. Det är ju liksom, det går inte att få in alla, och jag känner att det mest enklaste och det bästa, det mest representativa, det är att man följer skyltad hastighet, som i det här fallet är 110 km i timmen. 39% kvar i batteriet. Jag ska komma 120 km till, och vi har 98 km kvar till Ionet i Mariestad. Jag ska komma fram med 10%, säger den. Jag tänkte att jag skulle prata lite om den här styrassistenten som Volvo har. Den upplevde jag var ganska dålig när jag körde Volvo XC40 Recharge första gången. Och även när jag hade min egen där i början på 2022, våren 2022, så upplevde jag att den var rätt kass. Den var väldigt nära höger och sådana saker, och det var väldigt ostabilt. Jag upplever att den har blivit mycket, mycket bättre, men den är fortfarande ganska nervös. Här har vi liksom en fin motorväg, det är tydliga linjer, och då funkar det acceptabelt. Men det behöver inte bli allt för mycket värre för att hela bilen ska liksom bara bli nervös och läskig så här. Och jag vet att jag upplevde samma sak på Polestar 2 när jag körde den till Oslo, att den var väldigt nervös, och jag upplever att XC40 gör samma sak. Man känner hela tiden hur den håller på att jobba med ratten för att lägga sig i mitten så. Det jag däremot uppskattar, det är ju att det faktiskt är en assistent, så att jag kan ju liksom korrigera på det här viset. Och utan att bilen stänger av systemet. Tänk Teslas till exempel. Där kan du inte alls göra så. Utan minsta lilla du kör själv, så stänger den bara av systemet. Nej, du vill inte att jag ska köra. Då får du köra själv. Det är liksom surgrinig. Så. Medan här är mer, okej, ja men visst, vi jobbar med tillsammans. Men sen så kan man ju snabbt och enkelt stänga av det med en knapp på ratten. Vilket ju är helt magiskt. För det har inte gått på XC40 Recharge på väldigt länge. Det fanns ju i gamla Sensus-systemet från Volvo. Jag hade en Volvo XC40 T3, bensinare. Den hade Sensus-systemet, och där var det inga som helst problem att trycka på en knapp. Men sen när jag satte mig i den första bilen med Google-systemet, då gick inte det. Och det tog jättelång tid innan de fick till det. Men nu har man fått till det så att du inte behöver gå in i menyerna och dumma sig medan du kör. Utan du kan bara trycka en knapp snabbt på ratten, och sen kan du styra själv. Nu är bara den adaptiva igång och jag kan köra själv så här. Himla trevligt. Ni hör ju att det plingar till lite då och då. Och det är ju för att den tycker att jag inte styr. Eller att jag ska styra mer. Den känner liksom inte av att jag är där. Det är ju det som är det knepiga när vi pratar om en raksträcka som på det här viset. Man behöver inte alltid svänga. Och här har ju Ford, vet jag, gjort nya tester. Jag vet min poddkollega Peter Esse var ju ner i Tyskland och testade den funktionen. Där om man ligger på en motorväg på det här viset så kollar den vart du tittar. Så den håller koll på dina ögon och kan därmed konstatera om du har koll på motorvägen eller inte. Så han kunde sitta och släppa ratten helt och hållet, och bilen tyckte att det var helt okej så länge han tittade på vägen. Och det är ju en häftig tanke, tänker jag. Det gäller ju att systemet är stabilt och att man litar på det, och det är klart att du fortfarande, det är bra att man håller i ratten. Men jag tror att den typen av funktion skulle ta bort alla de här irriterande plingplångljuden som är
Om att, ja men du måste hålla i ratten. Ja men det är alltså svängratten eller styrratten eller vad det nu säger. Men det går rakt fram. Det är så liksom, det, ni vet vad jag menar. Det är så många gånger som man har suttit och gjort det där för att bilen vill ha det. I övrigt, förutom det, så är det helt tyst i bilen. Det är inget som helst gnäll här. Det här är ju en gammal modell, så den behöver ju inte ha det här systemet som plingar till när man kör en kilometer för fort. Än bilarna som tillverkas i, jag ska säga, juli 2024, de kommer behöva ha det, för då går lagen in och säger att alla bilar ska ha det som tillverkas efter det datumet. Men som det är just nu så säger den bara att alla nya modeller ska ha det. Och XC40 är ju allt annat än nytt. Det vet vi ju, och det kan vi ju se på interiören här. Den börjar bli utdaterad. Den här lilla skärmen är, den är okej, men det är ju bara för att vi har en stor skärm framför oss här som räddar upp det. Det här är ju väldigt gammalt, och du kan ju titta på YouTube och hela den biten här, men det är ju inte en trevlig erfarenhet. Jag upplever liksom att hela interiören här börjar kännas utdaterad, och det hade varit så himla roligt om Volvo hade gjort ett nytag med XC40 och gjort en EX40, eller ännu bättre en EX60. Men så verkar de inte vilja göra, utan de gör en pyttesuv, en kompakt SUV, den här, en jättesuv EX90, och sen har du en MPV också, EM90, som bara kommer säljas i Kina, tror jag. Det här världens största segment, mellan SUVen, det har man liksom struntat i. Bilen som ska komma nästa efteråt här nu, det är ES90. Om den kommer heta ES90, jag vet att Lexus har varit lite gnällig om det där. Men S90, och det är ju en stor sedan också för den kinesiska marknaden. Vart är mellansuven, Volvo? Vi vill ha en EX60, kom igen. Bygg en sån. Eller ännu bättre, ta Seeker 001. Slå på V90-loggan på den. Och ta bort de där fula lyktorna fram. Då har ni en fantastisk bil i Norden. Det vill vi ha. Nu är 26 minuter kvar till Mariestad. Och enligt bilen ska jag komma fram med 6%. Och då börjar det bli lite kinkigt. Nu börjar folk bli nervösa. Och det förstår jag. Börjar vi gå närmare oss 3-4%. Ja, men då börjar jag också känna att nu räcker det liksom. Men den här bilen har ju inget, blir det 80, det är ju perfekt för oss eftersom vi behöver få ner förbrukningen som ligger på 7 höga 25,6 kWh per 100 km efter 248 km. Men den här bilen har ju inget ekoläge eller något läge alls egentligen, utan du har ett vanligt körläge. Vad är det man kan göra istället då om man liksom vill få ner förbrukningen? Då har Volvo en räckviddsassistent som talar om att ja, men jag kan som mest komma 75 km om jag verkligen snålar. Eller om jag verkligen kör som en dåre, så kan jag köra 41 km till. Och snittet är då 49 km, och det är det jag också ser som estimerad räckvidd här. Men för att komma upp de här 75 km, hur ska jag göra då? Men stänga av, sänka hastigheten, stänga av klimatpanelen, sådana saker. Det är ju sånt som gör att man får en hög förbrukning. Och tittar vi på vart energin har gått åt i ringarna här, så är det klimatregleringen som har tagit väldigt mycket. Också hastighet har tagit väldigt mycket. Min körstil har inte tagit något direkt värt att nämna. Så nu har jag på 22 grader här. Det jag skulle kunna göra är att sänka till 20 grader eller 19, eller till och med stänga av den helt och hållet. För det kommer ge energi tillbaks till bilen istället för att den ska hålla kupén varm. Problemet då är att då blir ju kupén kall, och det är ju inte bekvämt. Volvo har ju också möjlighet att förvärma batterierna, eller batteriet, inför snabbladdning. Jag vet att på Volvo EX30, den nya som lilla här, där slutar man med batteriförvärmningen om man kommer fram med mindre än 20% i batteriet. Och då blir det lite här, men vem kommer fram med mer än 20% i batteriet? Men ja, så har Volvo valt att göra det på EX30. På XC40 så vet jag inte hur man har valt att göra. Men jag är 100% säker att om bilen tycker att jag ska komma fram med 6% i batteriet,
då kommer den inte skicka någon genomförvärmning till batteriet. Så att vi kommer nog inte nå upp till de här 205 kW som finns skyltade. Eller så gör vi det ändå, det vet jag inte. Men jag kommer i alla fall komma fram med en låg state of charge, som det kallas. Alltså låg batteriprocent. Och det är alltid en fördel när man ska snabbladda, för att då har batteriet stor möjlighet att skjutsa in en stor mängd energi samtidigt, vilket gör, blir en hel, en hög kilowattsiffra. Nu är vi i Mariestad, eller precis utanför Mariestad. 2 kilometer åt det hållet ligger Tesla och Allego och Diners och så vidare och så vidare. Så skulle ingenting funka här så finns det laddare längre bort. Jag ska komma 27 kilometer till. Så att 2 kilometer ska jag klara av utan större problem. Och om jag slutar svänga så ser jag att jag har 7% i batteriet här också. Det är ju himla trevligt. Men här har vi laddare så att det finns 3 stycken till och med. Härligt. Ska parkera så kan vi prata mer. Som sagt så har jag 7% i batteriet. Ska komma 27 kilometer till. Jag har åkt 284,9 kilometer. Så vad blir det då? 28,5 mil ungefär. Och har en förbrukning på 25,7 kilowattimmar per 100 kilometer. Vi har alltså gjort av med 93% och kommit 28,5 mil och ska komma 27 kilometer till. Så 100-0% då med Volvo XC40, stora batteriet, bakhjulsdrift, 30 mil ungefär, cirka. Jag har snitthastighet på 85 kilometer i timmen också. Ska vi se, står det hur mycket jag ska ladda här nu då? Ladda till minst 65% står det. Ja, nej men vi gör väl det då. Då ska vi auktorisera betalningen och nu har jag ett BMW chargingkort. Himla lyxigt. Det betyder att jag betalar 3,50 per kilowattimme på Ionity. Ska vi se så att ni också ser här nu då. För jag vet det var någon som undrade hur mycket. Kom igen då. Zooma in. Så ja. Så ska vi se vad vi får i förbrukning. Eller för hastighet. Bilen ska kunna ta 205. Vi är uppe i 80 kilowatt. Det går fort upp här nu. Här tycker vi om att se. 120. 150. Vi fortsätter. Titta, vi bara maxar här. 180 kilowatt. 190. 200. Det där var ju inga problem att nå 200 plus. Nice. Nu är ju bara frågan hur länge den står kvar där. Jag vet inte om jag kommer filma hela laddsessionen. Jag vet att det var någon som ville det som sagt. Men jag behöver ju gå in på toaletten och lite sådana här saker. Och jag är alldeles för feg för att låta min kamera bara stå här helt ensam och övergiven. Men jag tänker att jag står här en stund så får ni se laddsessionen här. Och kasta över lite musik också. 205 kilowatt. Perfekt.
dags att åka. 33 minuter senare. Jag stod ändå kvar och höll i där till 70%. Sen kände jag att nu får det räcka. Nu måste jag gå in. Och ja, men jag vill fortsätta till Circle K. Och där avbröt jag. Så att sen så var jag tvungen att springa in som sagt. Och då lät jag kabeln lägga i. Så att vi hamnade på 82% här. Vilket ju är betydligt mer än 65. Och det kommer jag kanske få lida lite för sen. När jag kommer till Göteborg. Eftersom vi då inte kommer in med lika låg procent. Och därmed så kommer vi kanske inte komma upp i samma höga hastighet. Men jag tänker att det är inte hela världen. Nu fick ni se en 7 till 70% och sen så laddade jag upp till 82%. Så 33 minuter för att gå från 7 till 82%. Och det här var ju ett lunchstopp, verkligen. Klockan är, ja nu är den 12:15, men den var ju vid 12-tiden där. Så att det var ju hög tid för sådana grejer. Och då är det här smidigt. Så nu är vi på väg och nu kommer vi komma fram hela vägen till Circle K där, och vi ska vara där 14:47. När jag var med den första XS40 i min första video för 2 år sedan, då var jag där nere vid strax efter 16 eller något sånt, och då fanns det 250 kW laddare. En var trasig och den var trasig flera månader efteråt. Jag vet ju att det var dit flera gånger. Och den andra funkade för vissa, men bilen jag hade kastade bara ifrån sig laddfel hela tiden, så jag fick felmeddelanden, vilket gjorde att jag fick stå och ladda på 50 kW laddaren från mer som också fanns där. Och då var jag inte jätteglad, och då hade jag ju redan stått 2-2,5 timmar och spenderat massa tid i Jönköping också, så jag var inte imponerad på den resan. Det visade sig dock att farhågorna om Circle K var sanna. Det fanns 2 stycken 150 kW laddare, varav en var trasig. Den andra var upptagen av en Audi. Damen som hade Audin klagade på sin bil för att den avbröt laddningen helt random, vilket gjorde att det tog väldigt lång tid att ladda bilen. När hon väl åkte, och det var min tur, så upplevde jag exakt samma problem. Alltså att bilen slutade ladda. Efter 3 avbrott så tog jag istället den mer laddare som fanns bredvid, som maxade ur på endast 50 kW. Det kom även en annan Volvo XC40 som försökte med Circle K-laddaren. Vi får se hur det ser ut nu. Än så länge så är jag fullt nöjd med XC40s prestanda. Lite hög förbrukning, det får jag ändå medge. Men laddningstiden, absolut inget att klaga på. Här var det ju som sagt jag som tog tid på mig. Och hade det inte varit för att jag hade en kamera som jag inte ville lämna ensam, så hade jag kunnat ha åkt vid 70%. Det är en 8 mil kvar till Circle K Mölndal, och börjar komma mer söderut här, och man kan konstatera att här är det ju vår. Titta, det är ju nästan torr asfalt, den är inte riktigt torr, den ser lite fuktig ut sådär, men det är ingen snö vart man än tittar och lite sådana saker. Hemma är det ju dyngsurt, fullt med is överallt. Så att man skulle nästan kunna tro att det är varmare söderut. Ska vi se, jag har 5 grader. Plus 3 är hemma i Uppsala, här är det plus 5. Det har säkert varit plusgrader en något längre tid. Man skulle ju kunna tänka sig att det här är ju positivt för förbrukning. Men den här älskar ju ström. 25,6 kWh per 100 km ligger jag på. Har åkt 38 mil just nu. 38,4 mil. Och jag har en snitthastighet på 87 km i timmen, så det är ganska mycket motorväg och så. Liksom. Nu har det varit väldigt mycket 100-väg efter Mariestad. Har 51% i batteriet. Då säger jag välkomna till Mölndal. Titta, förra gången jag var här så höll jag på att köra på en mini som körde rätt ut. Jag har varit på rull i 7,5 timme för att ta mig hit. Idiot. Här så fanns det som sagt 250 kW, men det gör inte längre. Det verkar vara lite mer kräm den här gången. Vi ska in och titta. Jag har tittat, Recharge har satt upp här också. Då finns det ju definitivt. Här kan du ladda din elbil. Coolt.
Mer stationen är kvar. 300 kilowatt. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stolpar finns det tillgång till här. Det är mer än tidigare. För att det var den här platsen som alltid var trasig, så då tar vi den. Så! Då har vi kommit till Mölndal. Circle K. Där jag åkte min första långresa. Det här är lite nostalgi. Eller ja, egentligen inte. Första långresa på kanalen ska jag väl säga också. Jag åkte 463,6 kilometer. Så 46,4 mil ungefär. Det har en förbrukning på 24,8 kWh per 100 km. 5,5 timme har vi varit på vift och vi har en snitthastighet på 87 km i timmen. Jag har 29% kvar i batteriet, så hade jag laddat bara till 65, då hade jag kommit fram med typ 12%, och det hade ju varit rimligt egentligen. Men jag tänker att vi laddar in här, vi kopplar in här, laddar lite och sen får vi se hur länge jag står här egentligen. Vi skulle kunna göra så här, att ja, välkommen, men om jag vill åka hem nu. 71%, nu tänker jag att vi drar iväg. Den bestämde sig för att vi ska åka till OKQ8 i Ja du, det är en himla bra fråga. Det är inte där, det är där. Ajonet till laddstation. Det där ser ut att vara någonstans. Mantorp. Ajonet i Mantorp ska vi stanna vid. Men först ska vi stanna i Huskvarna. Grännavägen, ja okej. Okay. Så Huskvarna är nästa stopp. 15 minuter. Nu åker vi härifrån. Tack, och det var trevligt att ses igen nu då. I min första video för 2 år sedan så tog det mig närmare 15 timmar och 40 minuter. Och med handen på hjärtat så var det nog mer fel på användaren än på bilen. Men för att vi ska vinna den striden, då behöver vi vara hemma innan midnatt. Och vi lämnar Göteborg nu kvart över Mölndal 15.15. Det känns som att vi borde hinna hem till Uppsala innan klockan slår 12. Så att det känns som att det här kommer bli en resa som är både snabbare och enklare på alla sätt och vis. När både användaren och bilen har blivit bättre. Nu börjar det bli mörkt här, så att då är det ju inte lika roligt att filma, så det kommer antagligen inte bli lika mycket filmning då. Men jag kommer inte göra någon testad video på den här, för att jag har redan gjort det en eller två gånger tror jag på XC40, så att jag känner inte att det behöver bli gjort en gång till. Det finns massor med videos från 2022. Och utrymmena har ju liksom inte förändrats. Bilen är ju fortfarande samma bil, förutom att man har flyttat motorn och stoppat in ett större batteri, lite så. Man har bytt ut motorn, det är en bättre motor också. Men det märks ju inte liksom inne i bilen. Då har jag kommit fram till Jönköping nu, och istället för OKQ8 så bestämde jag mig för att åka till Ionity, som finns numera i Jönköping. Lite roligt. Vi ligger just nu på 132 kilowatt, 35% i batteriet, kom hit med 30%. Jag har stått och laddat i ungefär en minut. Det är de här nya ABB-stolparna som Ionity kör med, och ja, en av dem är redan trasig. Jag vet inte hur länge den här har varit öppen, men det är inte så länge. Hur många stolpar har vi här? Jag har 8 stolpar här i den här lilla depån. Sen finns det ytterligare 4 uttag på andra sidan här. Det är 200 kilowattare från Alphatronic, Hyperchargers-laddare. Sådana där som vi såg i Kungälv har man också satt upp här. Så att man verkar variera lite mer nu för tiden, och det är jättebra att Jönköping får fler laddare. För att i min video för 2 år sedan med Volvo XC40, det behövdes. Idag skulle jag säga att de har lyckats, för vi har Circle K, vi har Tesla, vi har Ionity, vi har Recharge, vi har OKQ8, vi har massor med ställen att kunna ladda här. Men just Ionity, eftersom många brukar ladda här också. Och jag använder ju mitt BMW-kort som jag får för 3,50 kronor per kilowattimme. Jag har ju det för att jag har en BMW just nu. Men är det så att man köper en Volvo XC40, då får man Volvos nya digital charging solution, tror jag de kallar det. Volvo Cars, någonting sånt.
Då får du 12 månaders gratis det stora abonnemanget, och då betalar du 4,40 kronor per kilowattimme på alla laddare som är över 100 kilowatt och är med i det där programmet, vilket gör Volvos till ett av de bästa nätverken, skulle jag säga, eller bästa abonnemangen. Det är absolut inte billigast på 440, men med så många laddare som finns tillgängliga där för 440 kronor per kilowattimme, det är bra. Efter 12 månader kommer det kosta 159 kronor i månaden. Och laddar man för under på laddare som är under 100 kilowatt, så är det mycket dyrare eller någonting sånt. Så det är framförallt ett abonnemang för de som laddar på laddstolpar över 100 kilowatt, och Ionity är ju typiskt en sån laddare. Men nu ska vi ladda upp här, vi är redan på 41%. Där finns Elmia, Jönköpings konsert och kongress. Det är liksom helt dött här ute. Det är liksom Ionity på en stor tom parkeringsplats. Det finns ingen service whatsoever. Du har Scandic, Elmia. Ja, that's about it. Det hade ju varit trevligt. Där borta, långt, långt borta. Det är alldeles för långt för att bara gå. Så att ska man gå på toa, då får man göra det innan man kommer till laddaren. Eller efter, men ja, det finns ju en laddare i alla fall. Man får ju vara glad för det. Det tycker vi om. Jag står vid Nyköpingsbro här, och här kommer resan tyvärr ta slut. För att det här däcket är platt. Det har ingen luft i sig. Bara small till här 1000 meter innan avfarten. Så bara pang säger det. Fan händer? Bilen börjar wobbla lite så här. Ner med farten. Det är 110 väg här. Känner hur bilen börjar liksom sacka i hörnet. Och däcktrycksvarningen kommer på, bara hopp, punktering. Ja, men lyckas ta mig till en parkering här i alla fall, så att jag inte står i vägen. Man vill ju inte stå mitt på E4-an. Ringer Volvo Assistans som har löst det här liksom. Jag har en bärgare på väg. Jag pratar precis med bärgaren som berättar att du har kört i det där hålet. Det har blivit hål under dagen. Du är inte den första som har fått punktering där. Jag har en på flaket just nu som har åkt i samma hål. Så att jag kommer så fort jag kan typ. Så att här bilen blir bärgad till Nyköping eller Södertälje. Det är lite oklart. Kommer jag till Södertälje, men då har jag kollektivtrafik. Då kan jag liksom ta mig hem sen. Nyköping, då får jag väl lösa hotell eller någonting. Å andra sidan så säger Volvo Assistans att de också kan hjälpa mig med det, eftersom det ingår i försäkringen som Volvo har på den här bilen. Så det är ju skönt. Men det blir ju lite mer spännande då. Och jag tog kort här på siffrorna, eftersom vi inte kommer längre än så här då. Och då visade det sig att vi har 67% i batteriet. Bilen ville att jag skulle ladda till 93% på OKQ8. Vart jag nu stannade, jag kommer inte ihåg. Jag kommer att göra ett riktigt avslut sen. Men och då tänkte jag att jag laddar ju typ 70% och sen åker jag och tankar på Södertälje hos Ionity där. Sen bestämde jag mig för att nej, men jag vill ladda 80-93%, och så ska jag ta tid på det, hur lång tid det tar. Och sen tar jag tid igen från att jag svänger av motorvägen, laddar upp 13% i Södertälje och sen upp på motorvägen igen. Om det tar längre tid eller kortare tid. Och det tog 23 minuter att gå från 80-93% med den här bilen där. Tyvärr så kommer jag ju som sagt inte göra testet i Södertälje nu då, eftersom jag inte kommer längre än till Nyköping. Men därav så har jag 67%. Egentligen så hade jag ju tänkt ha mycket lägre. Men den ville också att jag skulle ladda upp till 93%, just för att då kommer jag hela vägen hem till Uppsala. Men vi har åkt 832 kilometer exakt, alltså 83,2 mil, och fick en förbrukning på 23,9 kilowattimmar per 100 kilometer. Snitthastighet blev 93 kilometer i timmen, och vad kostnader och såna här saker blir, det tänker jag att jag klipper till sen när jag har hunnit landa lite, sätta mig ner. Just nu så är det väldigt mycket som händer. Punktering i alla fall, Nyköping. Det var ett snopet slut, får jag nog säga. Jag hade inte räknat med det. Å andra sidan så är det första gången som jag blir helt stillastående
Ja, jag har ju för sig blivit bärgad en gång tidigare när jag åkte BYD Atto 3. En BMW iX1 vägrade starta en timme, så där blev jag ju stående också. Men jag kom ju ändå hem båda gångerna. Det finns ju ingen som kommer byta däck på en Volvo XC40 söndag 2042. Säg att jag kommer till Nyköping 10 kanske ikväll. Det finns ju ingen som jobbar då, så att det är ju måndag morgon som det handlar om. Jag vet att det är mörkt, det är dålig bild. Jag återkommer en annan dag helt enkelt med resten, hur det här gick till. Nu är klockan 2:30 och jag har precis parkerat hyrbilen i garaget. Det är lite smått ironiskt att jag sa att jag tror skulle vara hemma innan midnatt, och nu är klockan 02:30. Men kolla hyrbilen jag fick då. Kia EV9, det måste jag försöka hinna göra någonting med. Nu ska jag gå och lägga mig. Godnatt. Ja, det där var ju lite tokigt. Det var ju inte riktigt vad jag hade tänkt mig när jag lämnade Uppsala den morgonen. Men det blev som det blev. Tar vi en titt på siffrorna här. Så slutade det alltså att jag betalade 848 kronor och 30 öre, men det är ju med mitt pris. Och jag har ju BMW Charging Card. Alltså eftersom jag hyr en BMW så har jag fått tillgång till deras tjänst. Och då betalar jag 3,50 kronor på Ionity. Vilket ju inte är ordinarie pris. Betalar man ordinarie pris så landar man alltså på 1249,58 kronor för den här resan. Och den här resan var ju som sagt på 83,2 mil. Och när vi har den datan då kan vi räkna ut milkostnaden. Vilket blir 10,20 kronor per mil för mig då. Är det så att man har det ordinarie priset, vilket jag inte tror att många har. Är det så att man inte har rabatt hos Ionity så laddar man inte där. Då laddar man någon annanstans där det är lite billigare. Till exempel hos OKQ8, Circle K. Vilken som helst egentligen, för Ionity är klart dyrast även med sina uppdaterade priser på 7,40 där. Men då landar man på en milkostnad på 15 kronor och 2 öre. Men eftersom vi inte kom hela vägen i mål så har vi inte börjat från 100. Vi började ju på 99%. Vi slutade ju inte på 99%, vi slutade ju på lägre. Vilket gör att milkostnaden borde egentligen vara högre om vi hade kommit hela vägen i mål. Så att det är ju segt, får man väl minst sagt säga. Det är som sagt otroligt synd det som hände. Men alltså en punktering är inte... Det är ju sånt som händer ändå, tänker jag. Jag tycker ändå att XC40 är en väldigt bekväm och härlig bil. Den är väldigt bullrig, men det har den alltid varit och det vet man om så. Men jag älskar de där sätena. Jag tycker verkligen om dem och jag saknar dem väldigt mycket i EX30 till exempel. Det har jag pratat om i andra videos, framförallt EX30-videos. Men ja, den drar ju väldigt mycket också. Det märks ju när det kommer till milkostnader. Jag tycker att även 10 kronor är i den högre skalan och då är det ändå med rabatter. Men det är så det är helt enkelt. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon i alla fall och... att det blev lite roligt här på slutet i alla fall. Det är alltid kul när det händer någon annan och inte en själv så att säga. Så hoppas jag att ni vill prenumerera så att ni ser fler videos härifrån kanalen. Nästa video kommer inte bli en Volvo-video. För er som har börjat läsna på Volvo, ber om ursäkt. Det blir lite Skoda, ID7. Vad är det mer jag har på planer? Kommer en Kia EV9? Och lite annat smått och gott. Så att prenumerera för det så hörs vi i en annan video. Hej på er!